Välkomna till Driverkuppen där årets 8 hetaste drivernyheter ställs mot varandra i en stege. Vi kommer lotta 4 kvartsfinaler där 2 drivers möts i varje. Vinnarna går vidare till semi och sen avgörs allt i en prestigefylld final. Vi kommer betygsätta klubborna enligt 4 kriterier. Det är jag och Mattias Bolin som kommer slå driversarna. Fritte Svan, vår kära klubbexpert, kommer vara här och ge betyg. Men han har diskbråck, så han betygsätter utifrån sina observationer. Nästa kvartsfinal i Driverkuppen, och vilka hittar vi där, Fritte? Då kommer Stalemate Stealth 2:an möta Srixons nya ZX5. Otrolig match! Ja. Ja, här finns ju mycket teknologi, men det är allting från deras karbonträffyta 60-lager. Det är en ny inverted cone technology. Ja. Det betyder att den är liksom hetare över en större del av träffytan. Sen har vi ZX5, den har gått och blivit lite lägre. De har en ny typ av bottenplatta. Den ska vara väldigt het. Men framför allt liksom ska det vara ett otroligt ljud. Och den ska ge mer längd än någonsin, säger de. Så det här ska bli väldigt kul att se. Ja, jag kommer ihåg senast vi gjorde det här, Fritta, att Srixon var en liten outsider. Ja. Taylor Made är ju en av de stora märkena. Väldigt spännande. Ska du börja den här gången då, Mattias? Låt oss. Då kör vi. Kör. Vilken börjar du med då? Jag tar Srixon först. Mm. Bra val. Varför? Ja, för att det är så här, inte the obvious choice. Ja, matt över här. Gillar ändå utseendet ganska bra. Inte alltid såld på allt det här matta egentligen, men om vi tittar på formen så tycker jag den är schysst. Ser jättefin ut. Oj, vad hände där? Mycket spin, men vilken ball speed. Vilken ball speed? Ja, och club speed 108. Jag är spänd på om det här var bara det slaget. Annars så ser vi ju någonting direkt väldigt imponerande från Srixon. Mm. Nu Mattias, nu är jag så nyfiken på vad du tycker om det här facet. Alltså jag har ju alltid haft lite svårt för Taylormade, för det är så himla rakt för mig. Ja. Brukar kunna slå, om man tittar tillbaka i tiden, så är Taylormades driver långt, men jag har svårt att slå dem. Missarna har alltid varit för dåliga, så att jag har inte stoppat någon Taylormade i bagen innan. Hälad. Är den där häl? Oj. Vänta, slår du den 276 meter med 1,44 i smash? Men kolla spinnen för att vara en klack. Ja, men det var klubbspinnen är nästan 112 plötsligt. Vad händer? Känns... Jag vet inte varför, men jag har alltid känt som att så här, bara för att jag håller tailmade så ska jag svinga hårt. Liksom. Alla som har tailmade slår långt. Att slå långt. Och så tittar jag på typ en Mizuno där liksom så här, men det här är liksom en spelande driver som man ska liksom smyga ut runt hörn. Jag tänker Luke Donald liksom. Exakt. Här är mer så här, okej, det är Rory, det är high draw som gäller. Ja. Det var träff. Ja. Vilken ball speed. Men den där är ju... Men, nu har inte du slagit än. Nej. Men normalt sett så säger man så här att när en driver genererar väldigt hög club speed, då brukar det vara svårt för ball speeden att hänga med. Hänger ni med? Ja. Svingas en klubba långsamt. Det tyder på att det är väldigt mycket massa. Den är tung. Den kommer generera mycket fart i bollen. Men eftersom man svingar den så långsamt. Det som är intressant med TaylorMade är att du svingar den väldigt hårt. Smashen som du ser när du träffar den här bra var inte lika hög, även fast du träffar den bra. Mm. Men du svingar den så pass mycket snabbare att ballspeeden ändå är hög. Så att det finns en fine line här vad som liksom där man svingar den för snabbt effekt. Så att här kan man ju säga att du får jättebra effekt av TaylorMade i både längd och ballspeed, allting. Även fast smashen är dålig. Vad tycker vi om den där looken? Alltså, Srixon, jag hade någon sån här
Det här är ett helt annat märke. Ping i 20 någonstans. Stealth. Det var nytt då. Ja. Och jag älskar ju den här. Du var inne på att du gillar formen, Mattias. Formen är jättefin. Alltså, när jag tittar på den här. Ja, det är högt nöjdhetsbetyg alltså. Ja. Sen gillar jag ju ZX5, det här bilmärkessättet att döpa modeller. Snyggt! Den tycker jag slår ganska bra. Mm. Bra smash. Lite uppe, bra smash. Exakt samma clubspeed. Ja. Vilken skillnad på ljud om man tar den mot den. Ja, den har jag inte hört, men den här känns det som, Mattias sa, när han inte slår, ja. Då hör man mycket tydligare när man står här och lyssnar. Ja. Man får så mycket input när man själv slår. Det var en bra träff. Precis. Hur långt slår? Men jag tycker att det är lite för mycket pling. Ja, det var lite högt. För mig är det lite, du tar och kastar upp en boll och så slår du med en gjutjärnspanna. Den känslan tror jag. Det är lite som ping var förut. Gammal ping. Ja, gammal ping. Och så har de ju den här looken då också. Mm. Bra, Johan. Ja, den är bra också. Tvättlinan. Kolla tvättlinan. Och jag är konsekvent i bollspiden. Men den spinner förvånansvärt mycket den här tycker jag. Carbon wood. Rött. Ja, vad tycker vi om det? Jag har faktiskt inte testat den. Tycker ändå det är ganska snyggt måste jag säga. Ja, vi får se hur den känns när vi adresserar. Jag är väldigt spänd på att se vad jag gör. Med tanke på Mattias. Ja. Vi såg en ökad club speed och ball speed var ju ganska hög. Ja. Det ska bli kul att se i och med att du låg runt 107 med den. Mm. Och ball speed runt 159, kanske 158. Ska se om du får samma effekt. Det är något med TaylorMade. Alltså jag kommer överens med det röda facet. Men det är något med TaylorMade. Varför ska det flyta ut så? Päronformen är så, inte så. Känner inte du det också? Den sticker ju för mycket ditåt. Nej, jag vet inte. Jag blir förvirrad. Den är väldigt futuristisk. Ja. Oh. Där har vi över 160. Jag trodde inte jag skulle svinga över 160. Ser du vad jag menar? Ja, det är samma som med mig. Det är exakt samma. Adderar lite club speed. Men det här, du ser, Johan får ju lite... Kolla! Lite bättre smash. Men det här är ju... Det är så sjukt bra alltså. Tycker du om träffen? Ja, men jag måste säga att jag gillar ändå träffkänslan. Den är lite... Av någon anledning, bara för det är rött och karbon, så tänker jag att det ska vara det här liksom... Persimmon-känslan, den här mjuka. Ja, jag köper det. Den var lite stummare än vad jag trodde faktiskt. Ja. Men för man kan liksom inte du få... Du kan inte få 1,5. Jag slår den här perfekt, 147, 148. Ja. Men du ser, ball speed är högre, club speed är högre. Då ska den här kvartsfinalen avgöras och vi börjar med nöjdhet. Vi tittar ner på den, det är estetik, lika tänka på den, dregelfaktor, allt det där tar vi in i nöjdhet. Jättesvårt. Ja, den här var fan, det den är svår alltså. Det är kort i huvudet för mig det här. Ja, det är helt klart så att jag gillar att titta ner på Srixon mer vid adress, men jag måste gärna säga, när jag ska säga till polaren, här är min nya driver, det är... Då är det ju TaylorMade som vinner den här kampen. Det är ju det. Ja, men det är lite samma. Just också TaylorMade blir för mig. Jag tycker också egentligen om Srixon i adressen och kanske känslan kommer den vara bra på. Men just det här att jag vet att det finns så mycket speed där framme. Det finns så mycket fart i en TaylorMade driver att som hägrar någonstans. Ja, ja. Det är det som den vinner. Det lockar ju. Ja, jag är med. Mm. Jag tycker att titta ner på Srixon-driven inger ett lite bättre självförtroende för mig kontra TaylorMade. Men jag vaknar hellre på morgonen. De har lyckats med sin marknadsföring. Med en TaylorMade. Ja, det har de. Alltså, om vi båda väljer. Alla liksom... väljer. Ja, clean sweep. Ja. Det där. Till träffkänslan. Ja. Mm. Svårt tycker jag. Bägge lite mer stumma än vad jag förväntar mig, men ändå på ljudet så blir det ändå TaylorMade som drar längsta stråt här också. Ja, jag håller med dig på ljudet, men jag tar ändå Srixon för att jag tycker framförallt missarna känns det som att här, jag tycker när jag står över den här bollen och var eventuellt dåliga svingar, jag vet inte, varför hamnar jag alltid över mina dåliga svingar? Vart åt av vägen? Men det, där är ändå känslan, min känsla kommer bli bättre. Det känns som att jag kommer slå ett rakelslag när jag står över bollen med Srixon. Ljudet var egentligen ganska dåligt på båda. Det var inget ljud som jag gillade. Nej. Ja, det håller jag med om.
Jag tar TaylorMade på grund av att jag tycker ljudet på Srixon är lite högt. Lite pling, lite gammal ping. Nu är jag, har jag spelat mycket ping-drivers, men jag tycker när jag får höra den mot TaylorMade att det är mycket köttigare ljud i TaylorMade. Så absolut TaylorMade. Förlåtande kör vi då. Vem är vi vid mittlinjen med här? Forgiveness kan dra åt helvete för att farten har det, men det är fart utan kontroll. Även om jag tyckte det var mer likt och bättre dispersion för mig med Srixon trots allt. Ja, jag går med TaylorMade här. Kanske lite just det här forgiveness. Om vi pratar liksom förlåtande i även lite halvdåliga träffar, fick jag bra fart ut i. Ja. Sen så, om vi skulle bara pratat liksom, skruv och så vidare, kanske Srixon hade vunnit. Men just det, att jag slog några hälar som ändå ger jättefin längd och sådär. Sen så, den sprang egentligen för mycket. Jag gillade egentligen missarna med Srixon, men det liksom började bli för höga spintal för att den ska vara spelbart nästan, för mig. Ja, köp på det. Mm. Jag har valt Srixon och det är baserat på att när jag har sett alla era slag, när ni träffar lite off-center, så tycker jag att Srixon håller sig rakare. Glöm inte bort att spin är kontroll. Srixon spinner lite mer när ni träffar halvdant. Ja, ni tappar längd, men ni var lite rakare. Så jag går på rakhet, Srixon. Sista kriteriet, längden. Vi skriver. Ja. TaylorMade. Siffrorna talar för sig själv. Fart fanns det gott om. Ja, men verkligen. Det var faktiskt ingen snack här. Mm. Det var mer club speed framför allt. Och, ja, längre totalt. Ja, som man normalt sett ser, så att när man får ut högre club speed så behöver inte det betyda mer ball speed. Mm. I det här fallet så gav den högre club speed och högre ball speed. Så absolut, TaylorMade. Och därmed så säkrar TaylorMade en semifinalplats. Mm. Yes. Kul omgång av Driver-cupen, ännu en gång, eller hur? Ja, verkligen. Wilsons nya Dynapower möter Pings G430 Max. Och så drar den in. Titta. Nej, den är bra. Den är solid. Verkligen. Dynapower! Nu sitter den, eller hur?